Bollen går jävligt fort. Kommer lång in. Fan vad. Får den där. Jag kollar att vi tar counter och så skårar de. Ja, det är typ han tar rubbona över keeper. Och alla på tribunen bara kikar. Och det är en målgång. Men vad som är dunkar. Oj. Yes. Oh. Nej. Oh. Nej. Du ska snika dig på slungen eller? Nej då. Oh, gå för skudd då. Kunde minst. Det är bra. Nej. Nej.
Oi, det der var ikke særlig kompispassen. Gjennom, gjennom! Åh! Hei! Oppsted! Det skal jeg må. Yes! Ja, nå. Ja, ja. Bang, bang. De har sånn litt ny chemistry. Men de, liksom, de vet hva man bør tenke før de, hva heter det? Før de tenker seg.
här, ja. Kom igen, det var Steven som är här! Kom igen! Kom igen! Yes! Yes, Lasse! Det är ju så där så jävligt tajligt. Spill til gull. Der, ja. Nei. Daniel, jobb litt mer!
Dunk. Nej, jag trash det. Mattias, in i banan! In i banan, Mattias! Start! Aj, aj, aj! Han är jävlig. Skyt, Arve! Och kör som en liten Rashford och så gick keeparen som en tur och så där. Vad säger du för något? Ja, han är mycket. Okej, den blir lilla. Genom igen. Sätt den då! Det är så bra att det är, för Fredrik är för. Yes. Vem var det? Titta nå, titta. Tobias! Kom igen Tobias! Ja.
Yes, om du... Frispill! Åh, det är kassa. Kjør han! Tett, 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 tett! Oh.
Vänd dig, vänd dig, vänd dig, vänd dig, vänd dig! Bra! Snart fem år. Det er klasse. Nei. Oh. Oj.
sånt där. Det ska vara så. Så jag ska se. Jag har slutat det så det blir så. Kan ni ju. Vi ser hur långt det är. För det är är jag offside på kast? Vad är det? Vad är det? Ja, det är en bein på mig. Så vi ska ta tak. Kort på bein. Ja, det passar fint. Var det en zoomar nu? Ja, det är zoomar. Du ska zooma in. Mm. Men nå greier ikke å filme det der. Nå greier ikke å filme det der. Det kaldt, ass. Det blir litt med ull, så. Stop! Stop!